Så tjejerna är alltså här uppe på väg ner, de har klättrat den här backen och det gör pappa glad. Jag ska zooma in, ja det är fortan jag hade tänkt att det där är det. Och fast nu tar de den här snabba backen, det kanske inte. Det där såg lite väl ordentligt.